3264 eller 3267. Det handlar om grafritande räknare. Vi ska använda min Casio FX9750. Det är den som jag kommer att använda som ni ser här. Det första är y är lika med x upphöjt till 3. Subtrahera med y upphöjt till x. Den här kanske är lite svårt att skriva den här delen. Så jag ska ta bort den och skriva en gång till. Minus där. Så har vi, för att få y där så ni måste trycka shift. Den gula knappen till vänster. Hörn där. Okej. Shift. Och sen ln. Så får ni redan y upphöjt till. Och sen skriver ni x. Så. Och sen. Draw. Så som ni ser där nu då. Så svarar vi på frågorna. Okej. Bestäm antalet nollställe. Så ska vi titta på gesold. Ska vi titta på root f1. Gesold är f5. Och sen root är f1. Där får vi en. Nollställe betyder att y är lika med 0. Så ser ni där. Man måste hitta den i x-axeln. Så är det en gång där. Och en till där. Så vi har två nollställe. Okej. Okay. För b. Bestäm x-värdet i minimipunkten. Svara med två decimaler. Då ska vi titta på minimipunkten. Så f5 igen. Gissel. Minimi den här gången. Så har vi minimi. F3. Där är minimipunkten. Så skriver vi negativ 0,91. Negativ. Så skriver vi minimipunkten B. Så har vi minimipunkten. Så har vi 0,91 och sedan negativ 1,73. Negativ 1,73. Så C. Bestäm funktionens största och minsta värde i intervallet 0 och. Så x är större eller lika med 0 eller mindre eller lika med. Så vi testar. X är lika med 0. Vad blir det y då? Den ska vi testa. Och x är lika med 3. Y är lika med. Så ser vi sen. Okej, ska vi testa här nu då. När x är lika med 0. Så har vi gissel. Och sen f6, den där pilen där. Så ska vi titta när x är lika med 0. Så får vi negativ 1. Negativ 1. Okej. När x är lika med 3. Så tar jag fram en gång till. Så. Exakt samma. F5, F6. Och sen F1. Så 3. Så har vi 6,91. 6,91. Om vi skriver maximipunkt då. Punkt. Så har vi två maximipunkter om jag ser den. Här. Så ser vi har vi två. Alltså om jag trycker gesold. Maximi. Så har vi två maximipunkter. Så har vi negativ 0,45. Och negativ 0,73. Okej. Okay? Nej, negativ 0,46 istället för. 4, 5, 8, 9 och sen negativ 0,73. Negativ 0,73. Och sen vi har den andra är, vi har också där, maximipunkt där som jag pekar nu. Så om vi trycker musen mot den så har vi 3,73 och 10,22. Så 3,73. Och sen 10,22. Inte 27. 22. Okej. Okay. Nu är vi redo för
Dia. Vi har svarat redan. Nej, förlåt. Vi har inte svarat C. Ja, men det måste vi svara. Okej, då har vi största. Största värde. Bestäm funktionen största och minsta värde. Största värde är mellan 0 och 3. Så här är det större än 0. Större är lika med 0. Så här har vi negativ 1. Och den här är minsta. Ah, nu är det minsta värde. Så hittade jag. Minsta värde. Så har vi inte sånt, inte punkt. Negativ 1,73. När x är 0,91. Största värde. 3 nu då. Den här inte ingår. Och det måste vara 6,91. När x är lika med 3. Okej. Okay? Och då D, bestäm funktionen största och minsta värde. Så har vi x är större eller lika med negativ 2, eller mindre eller lika med 4,5. Så har vi y är lika med, nej, x är lika med, testar vi. Oj. X är lika med negativ 2, så får vi y är lika med. När x är lika med 4,5 så får vi y är lika med. Okej? Okay? Då tittar vi. F5, F6, F1. Så negativ 2. Så har vi negativ 8,14. Så negativ 8,14. Nästa. F5, F6, F1. 4,5. Så har vi 1,11. Nu ska vi svara. Största värde. Värde. Som ingår i intervallet då. Alltså negativ 2 till 4,5. Så har vi 3 är 6,91. 3,73. Åh, där är det. 10,22 när x är lika med 3,73. Minsta värde. Vad blir det nu då? Minsta. Negativ 2 är negativ 8,14. Ja, det var den minsta ju. Så negativ 8,14 när x är lika med negativ 3.